5, 11, 16, 21, 22, 24 och 32. Tilläggsnummer 6, 18, 25 och 28. Lotto 2, 9, 11, 12, 24, 28, 30 och 33. Tilläggsnummer 3, 7, 25 och 27. Och det blåsiga vädret, det fortsätter även ikväll och i natt med frisk till hård nordvästlig vind. I Norrlandsfjällen varnas dessutom för storm. Imorgon fram på dagen avtar vinden långsamt med början i landets västra delar. Klart till halvklart i Götaland och södra Svealand. Norra Svealand och Norrlands kust och inland får växlande molnighet och lokalt någon snöby. Snöbyar blir det även i Norrlandsfjällen. SMHI varnar också för stora trafiksvårigheter på fjällvägarna i Norrland. Och på måndag rör sig ett molnområde österut och för med sig snöfall eller underkylt regn främst i Svealand och Norrland. Den nordvästliga vinden den vrider till omkring sydväst. Aktuellt 18 är slut, men vi återkommer med en 5 minuters nyhetssändning klockan 21. Se oss gärna då. God kväll. Äntligen fri. Fast kanske inte riktigt ändå. Kusin Glenn. Ja, men vad gör du här? Du bor i Göteborg. Nej, inte nu längre alltså. Hej mamma. Nämen, hej min lilla ponke. Va? Ja, jag lånade din tandborste. Tänk om du någon gång kunde tänka på din gamla mor. Glenn, du måste hjälpa mig nu. Kom ihåg en sak, blod är tjockare än vatten. Du har talat för dig själv, tjockis. Förenade på gott och ont, de är kusiner i kubik. Ulf Larsson och Claes Malmberg, start måndag i kanal 1. Hej alla barn, nu blir det barnprogram. Nu blir det först Myggan. Det är ett program där barnen får komma med frågor om sånt där som de funderar kring och berättar om. Och jag kommer ihåg att, jag menar, jag är ju före detta barn, va? Jag kommer ihåg saker som jag funderade på. Och en sak som jag funderade på, det var när de vuxna sa att håret reste sig på huvudet. Jag tänkte, jag ska lära mig det när jag blir stor. Jag ska lära mig att få håret att resa sig på huvudet. Och då gick jag tillväga så att först lärde jag mig att röra på öronen. Det går till så här. Och sen rör man på hela håret. Det går till så här. Och sen kommer det verkligt svåra. Och det är att få själva håret att röra på sig. Och då får man jobba ganska hårt. Alltså. Man får vicka på skallen och hålla på och grejsa och grejsa och grejsa. Jag ser det ska gå. Ja, det gick. Nu kommer Myggan. Välkommen till Norge. Välkomna till Norge, ja. Nu ska ni få se hur det gick när vi gav oss ut för att uppleva lite av det avlånga landet Norge. Ja, som ni ser så börjar vi ute i naturen. Och det är inte många länder i världen som har så mycket och så omväxlande natur som Norge har. Men det är så kort väg kvar. Sissi, vi kan ta där skinen nu. Rätt här borte.